Shalom och välkomna till nyheter från Israel. Mitt namn är Dan Johansson som läser lite av alla nyheter som dagligen strömmar in till mig i dator och via trycksaker och tidningar. Jag läser i Karmelinstitutets nyhetsbrev att Turkiet nu vill ha israelisk gas. Det har ju varit lite tveksamt om huruvida det skulle gå eller så. Men nu har chefen för Turkas Petroleum, han har sagt att Turkiet är begeistrad över möjligheten att få importera gas från Israel. Och han menar att det kommer bägge parter att tjäna på den här lösningen att köpa och sälja. Man kommer att få leveranser på en 8-10 miljoner kubikmeter för de närmaste 20 åren, alltså per år för de närmaste 20 åren. Det är ju så att idag så produceras halvdelen av Turkiets elektricitet. Den produceras just med hjälp av gas. Och på det här viset nu så hoppas man i Turkiet att kunna stabilisera leveranserna och fortsätta den industriella utvecklingen som är nödvändig i Turkiet. Jag läser också att gasledningen från Tamarfältet nu är färdig. Den går alltså ifrån Tamarfältet ut i Medelhavet och in till hamnstaden Ashdod. Den är 22 kilometer lång, den här rörledningen. Den ligger på botten och den går parallellt med den gamla rörledningen som fortfarande producerar både gas och olja och som man la ner redan 2007. Så går den här också in till Ashdod nu med gas. Den har kostat 158 miljoner shekel. Det är ungefär 300 miljoner svenska kronor att lägga ner den här dubbla ledningen. Så läser jag att den 91 år gamle israelen Simeon Simking, han vann världsmästerskapet i 10 kilometers distansen för seniorer i Frankrike. Han sprang etappen på 1 timme och 20 minuter. Den som kom tvåa var en ålderman ifrån Argentina, men han var 21 minuter efter Simkin. Simkin, han var född i det gamla före detta Sovjetunionen och han var en överlevare ifrån Holocaust. Studenter vid Jerusalem universitetet har byggt en fjärrstyrd helikopter. En sån här liten, vi skulle kunna kalla den för drönare, så vet alla vad det är. En liten sån här flygande apparat med kamera, och tanken med den det är att den ska kunna skickas in i de här tunnlarna som palestinierna hela tiden gräver ifrån Gaza under gränsen och in i Israel för att där komma upp plötsligt ur marken och kidnappa eller döda judiska civila på den sidan. Men har man uppfunnit en liten sån flygande makapär med en kamera så man kan skicka in den lugnt och styra den underjordiskt. Och det har inte varit möjligt förut eftersom signalerna som skulle styra den här lilla helikoptern, de gick ju inte underjordiskt. Men nu har man löst det problemet så att nu kan man flyga de här. Så fort man hittar en gång, gräv tunnel någonstans, så kan man skicka in en sån här liten drönare och så kan man fotografera allting vad som finns innan man därefter skickar in soldater i tunneln. Jag läser hur under första halvdelen utav 2015 så sjönk den israeliska exporten med 6%. Oj då, tänkte du, vad kan det vara för någonting? Jo, det beror på att oljepriserna i världen har sjunkit så dramatiskt från 2014. Så att genom att oljepriset har sjunkit så har också exportintäkterna minskat med 6%. Men lyfter man bort oljeexporterna ur de här talen så har den övriga exporten vuxit med 1,5%. Exporten till Kina och USA gick upp med 34 respektive 29%. Och den ökade också mot Turkiet och mot Ryssland.
Jag har fått ritningar här, byggritningar på ett nytt tjusigt palatskomplex som man ska bygga i närheten av Ramallah. Och det är den palestinska myndigheten som ska bygga detta lyxpalats som ska kosta ett par hundra miljoner någonting att iordningställa. Där är tänkt att president Mahmoud Abbas ska bo och där ska också finnas regeringsutrymmen och så vidare för det här tjusiga. Och min första reaktion var hur i all sin dar har de råd att bygga sådana här komplex när de ständigt klagar över att de inte har några pengar. Men det är tydligen viktigt att de här herrarna får bo så här fashionabelt och så får befolkningen, de får fortsätta att lida nöd överallt i de palestinska områdena. Antingen det är Hamas eller på Gazaremsan eller det är på Västbanken. Jag fick en artikel häromdagen in i min dator som var rätt så skrämmande. Du kanske kommer ihåg att jag tidigare, kanske för något år sedan, har berättat om hur floden Eufrat håller på att torka ur. Och jag har, när jag varit ute och håller föreläsningar, så har jag också visat bilder på hur lite vatten det börjar bli på vissa ställen. Det är faktiskt så att man kan börja gå över floden där vattenytan har sjunkit så lågt. Och jag sa då, och jag säger det fortfarande, att det är en förebild till Uppenbarelseboken, det 16:e kapitlet, där det ju står att Herren ska flytta de här änglarna som vakar över Eufrat, och det ska göra att floden torkar ut så att de 200 miljonerna soldater ifrån Asien och Kina och Japan och var de nu kommer ifrån, Indien, Östens länder, de ska kunna gå hela vägen eller cykla eller åka bil hela vägen bort till Israel. Och där ska de delta i det vi kallar Jerusalemstriden eller Harmageddonstriden. Det börjar närma sig nu sin fullbordan. Vad som kom till mig häromdagen, det var att samma fenomen är det i floden Tigris. Tigris och Eufrat, landet emellan de två floderna, det är det som kallas landet mellan floderna eller tvåflodslandet. Och det heter på vårt språk, om vi kallar det för Mesopotamien. Nu visar det sig att också Tigris håller på att torka ut och det har fått en otäck effekt. I Tigris och Eufratområdet så finns det, eller har funnits, enorma områden med så kallade träskmarker. I de här träskmarkerna där har giftiga ormar haft ett perfekt ställe eller revir att bo på för att äta fisk eller paddor eller ge sig på boskapen eller vad de nu har gjort för någonting för att få mat för dagen. Genom att träskmarkerna nu håller på att torka ut och Tigris vattennivå också sjunker så har de här ormarna, de börjar söka sig in i landet och då pratar vi alltså om Irak. Man säger att det är horder utav giftiga ormar som nu dyker upp inne i Irak. De tränger in i bostäderna, de dödar människor. De dödar bufflarna eller vattenbufflarna. De dödar tamboskapen. Och många människor har blivit ormförgiftade men överlevt. Men nu säger man ifrån Iraks hälsoministerium att bönderna kommer till oss för att få vaccin. Men vi har inget vaccin att ge dem. Därför att det behövs såna mängder med vaccin för att hålla den här ormplågan stången. År 2000, det är alltså 15 år sedan, då flöt Tigris och Eufrat om floderna. De flöt med 950 kubikmeter vatten per sekund. Idag är de nere på 230 kubikmeter per sekund. Det som tidigare i flödet, bara för 3 veckor sedan, så var flödet 40 miljarder kubikmeter som flöt genom floden.
Och sedan i maj så har det flödet minskat från 40 till 11 miljarder kubikmeter vatten. Och nu har man vädjat till Turkiet att öppna de dammanläggningar som finns. Men det har inte räckt på långa vägar. Och det står i artikeln här hur det här som tidigare var bördiga åkermarker har på bara något eller ett par årtionden förvandlats till ökenområden. Man har inte råd heller att ta itu med konstbevattning eller bygga anläggningar för att rädda det vatten som finns. Eftersom oljeinkomsterna har halverats från $500 miljarder till $300 miljarder eftersom oljan har blivit så billig för dem nu att sälja. Så man alltså förlorat de här möjligheterna. Och i allt det här så ser jag det ju då hur alltså Uppenbarelsebokens 16:e kapitel börjar gå i uppfyllelse. Det börjar bli torr mark och samtidigt visar ju det hur långt vi har kommit i det profetiska skeendet vad det gäller tiden för Messias ankomst. Jag läser om israelisk katastrofhjälp till det som nu heter Myanmar. Det hette ju Burma på den tiden. Jag satt på skolbänken och lärde mig det här. Här har israeliska ambassaden i Myanmar. Man har hjälpt till att skicka mat och läkemedel, myggnät och hygienartiklar till den flodöversvämmade regionen i det asiatiska landet. Nästan 1,3 miljoner människor har tvingats att fly ifrån det här katastrofområdet. Och därför så Myanmars regering, de har uttryckt en stor tacksamhet för det israeliska biståndet. Och den israeliska delegationen som kom, de tog sig emot med öppna armar av en applåderande lokalbefolkning i det här park- och översvämningsområdet. Du som har åkt genom Tel Aviv, du har säkert åkt på Ayalon Highway, alltså den femfiliga motorvägen som går i bägge riktningar. Vad man gör nu när motorvägen går genom Tel Aviv, det är att man lägger tak på den. Och det tak man lägger, det är en 15 000 kvadratmeter stor parkanläggning. Så man kommer alltså att köra som genom en allé kan vi säga. Här hemma med mängder av träd och planteringar. Uppe på det här taket som man bygger, där ska det finnas sportanläggningar, rekreationsområden, cykelleder, leder, kaféer och så vidare för en halv miljard dollar ungefär som man kommer att sätta in för att bygga det här. Samtidigt så kommer ju den här parkanläggningen också att skapa bättre luft genom att det blir ett jättestort grönområde. Jag läser om hur 10% av alla tomater, gurkor och meloner och potatisar, de förstörs av nematoder, eller det kallas för ringmask. Nu har det israeliska företaget Adama Agriculture utvecklat en substans som eliminerar merparten av dessa nematoder utan att använda tunga kemikalier. Den här substansen, den heter Nimitz, och den väntas ha en oerhört positiv inverkan på jordbruket. Ja, det var nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag som önskar dig shalom lihitraot.